saloon. Träffa kypan som så gärna tar sig tom. Se hur ungdomspensionärerna går på. De är coola fast de knappast ens kan stå. Lyssna på farfar, för han vet alltid bäst. Och lilltjejen begriper nog det mesta. Kom och festa här med oss i vår salon. Jag satsar. Ursäkta. Jag kommer alldeles strax sen. Kipan, vad gör du för något? Läser lite litteratur bara. Det där är ingen litteratur. Det är ju en serietidning. Ja, precis. Watchmen av Alan Moore. Riktigt bra litteratur. Hur är du? Litteratur? Det ska vara skönlitterära böcker i fina inbundna läderband. Ja, det är sånt jag har hemma i min bokhylla i alla fall. Har du många böcker, farfar? Ja, jag har nästan 400 böcker där hemma. Oj. Ja. Har du läst allihop? Ja, varenda en. Kipan, hur många böcker har du? Jag ska se här. Jag laddade ner ett par i min läsplatta igår. Just nu har jag 3641 böcker. 3641 stycken? Ja, precis. Oj. Men hur får läderbanden plats i den där lilla apparaten? Nej, det är alltså, det är inga riktiga böcker i boken. Jag har inte stoppat. Jag bara skojar med dig. Du är för tokig, farfar. Jag är gammal men inte gammalmodig. Klart jag förstår. Men du, kypan, allvarligt, hur får du in böckerna? Nej, men det är ingen. Det är inte en massa per... Jag skojar bara med dig. Bästa boken. Lusse Mäckar. Varför fixar biffen? Varför fixar biffen? Var fixar han? Han fixar han. Jo, han fixar biffen. Jo, han fixar biffen. Det gör han. Det gör han. Hej, pappa. Vad gör du för någonting? Jag ska ta ner den där boken. Oj, den var högt upp. Ska jag ta ner den åt dig? Nej. Vi gamla, vi behöver faktiskt ingen hjälp. Vi klarar oss utmärkt på egen hand. Ja. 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 Nu kan vi se. Kom här. Ja, kom här. Ja. Farfar, fixa biffen. Ja, det är för tokigt, farfar. Ja. Ska du läsa nu? Nej, jag ska använda den och lägga under bordspelet på det här rangliga bordet. Sådär, ja. Jag visste att Strindberg skulle komma väl till pass någon gång. Du är för tokig, farfar. Här har ni en riktigt bra bok. Krig och fred av Leo Tolstoj. Oj, det är fint. Det är så tungt. Ja, den här väger säkert. Jag ska utro upp den. Två, tre. Aj, satan också. Aj, skottan, skottan, jäkla gubbar. Fick du något på foten? Jäklar alltså. Du, farfar, du får nog ta dämpa svordomarna lite. Vad du sa, menar du? Du sa en massa svärord. Jaha, och varför ska jag inte svära? Ja, man borde vårda sitt språk. Särskilt när det finns barn i närheten. Tror du menar att om jag tappar en bok på foten, då ska jag först titta mig omkring om det finns något barn i närheten innan jag skriker?
Ja. Ja, det är nog bäst. Barn ska inte få behöva höra en massa svordom. Eller hur, Lidtjejen? Det spelar för fasiken ingen roll. Nej, precis. Vi vanliga människor svär ibland. Men på tv däremot. Där ska de tala ett fint och vårdat språk. Ja, annars är det skandal. Det är aldrig okej att svära. Ja, det kan vara okej att svära om man får punka. Nej. Att svära för en vuxen, det klär de bara, det är snyggt. Men barn som svär, det är fruktansvärt alltså. Hej! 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 Vad är det rycker om? Det är en så otroligt medryckande bok. Jaha. Det är bara några sidor kvar, det är spännande. Ja, vilken är det då? Who is the vampire murderer? Frågetecken. Ja, det är Edvard. Allt är bara en dröm och så kommer de fram till hans med mördaren. Jag går ner till bänken på ettan. Hej, vad kan jag hjälpa dig med? Jag skulle vilja... Ditt bibliotek. Du får tala lite tystare. Har du lånekort? Varsågod. Tacka, tacka. Da. Men vänta, ta, det här är en vuxenbok. Du är bara 11 år, så den kan du inte ta. Nej, men jag klarar nog av att läsa den, för jag har läst den så bra. Jo, men nu handlar det inte bara om dig, alltså, utan det är den här runda cirkeln. Det betyder 9-11 år, och det är din grupp. Nästa år blir du 12 år, tror jag. Då kan du ta 12-13. Då blir det kul. Nästa! Hej! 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 Ja, det är viktigt att man håller på principerna. Hur skulle det vara liksom, om man började blanda åldrar så här i bland litteraturen? Liksom? Tänk dig en 12-åring som sitter och läser så här 80-åringars böcker som de gamla gubbar skrivit eller någonting. Åh, oh, tack. Ursäkta, kipparen. Ja? Du, det är en läsplatta i min soppa. Ja, det är senaste flugan. I dagens åldersfight ska vi avgöra vem som läser mest. Gamla eller unga? Eller hur? Ja. Mm. Till min hjälp som representant för det äldre gardet så har vi farfar. God dagens. Och som företrädare för de yngre i samhället, Lilltjejen. Hej. Hej. Hur mycket har ni läst den senaste veckan? Ja, jag är faktiskt en riktig bokslukare, förstår ni? Ja, den senaste veckan har jag läst dygnet runt. Mm. Ja, jag har läst på toaletten, i badet, på färdtjänstbussen. Jag har läst precis hela tiden. Och tror det eller ej, men jag har faktiskt läst ut den här enastående... Bröderna Karamazov av Fjodor Dostojevskij. Står det om du kan, Lidtjejen? Okej, okay, noterar jag det. En. Jag har tagit det ganska lugnt senaste veckan. Jag har mest spelat tv-spel. Men jag har hunnit läsa lite på kvällarna i alla fall. Så jag har läst en 168 böcker. 168 böcker? Ja. Det är Lusse badar, Lusse tvättar, Lusse äter, Lusse sover, Lusse ritar. Ja, gott folk. Den här åldersfighten, den är avgjord. Unga läser mer än gamla. Jag vinner det, Lidtjejen va? Ja, jag vann.
pappa. Du kan få låna om du ska förlora mig om du vill. Okej. Kör vi. Åh, jag brukar inte svära, men idag så skrek jag fan. Jag är som fan, han var dum som fan. Och det var ganska nära att jag skrämde några barn. Jag är som fan, han blev arg hela dagen. En gubbe snöt min gårdstol, jag fick krypa ända hit. Han var skum som fan, han var dum som fan. Jag tyckte det var toppen, men jag tycker det är skit. Jag är som fan, jag blir arg hela dagen. Jag vrålar, nej du jävlar far åt helvete och brinn. Du är kass som fan, du är kass som fan. Nej, så sa jag inte. Hur kommer jag till köket om man snor går stolen min? Du är sjuk som fan, jag blir arg hela dagen. Jag hoppas du blir magsjuk och får kräkat flera dagar. Och har ont som fan, och har ont som fan. Och att du kör i diket och får stå med ändan bar. Och var ful som fan, och var ful som fan. Och så klappar vi händerna. Ja. Men hur kan det vara på två ställen? Jag är blixtsnabb. Vet ni vad? Jag funderar faktiskt på att skriva en bok. Oj, vad spännande. Ja. Ja, jag har ju varit med om både det ena och det andra i livet. Så jag ska skriva en självbiografi. Ja, kul farfar. Vilken typ av bok ska det bli? Ja, det kommer bli en komedi. Väldigt rolig. Okej. Ja, och så blir det såklart en deckare också. Ja. Ja, och på sätt och vis blir det en kokbok. Lite av en spionthriller. Ja, och en hel del science fiction. Fräckt. Ja. Ja, och lite som en barnbok faktiskt. Ja. Man skulle kunna se det som en uppslagsbok. Ja. Jag förstår.